Söderlin. 6-1, 7-6, 6-1, 7-6. Vad är det som känns mest nu? Är det besvikelse eller är du nöjd med din insats här i Börsten? Nej, det är både och. Jag är nära att ta andra sätt här idag och har sett på eller serv. Så att, det är självklart tung, men i det stora hela så är jag nöjd med semifinal här. Med tanke på vilka matcher jag har gjort och vilka spel jag har slagit. Så att, ja, det är både och. Matchen här mot Robin var ju tuff redan på förhand för dig. Och det såg ju ännu tuffare ut efter första set. Du förlorade med 6-1. Hur tänkte du där efter första set? Nej, utan han fick in och styra och ställa som han ville där första. Jag försökte kliva upp i andra och blev lite mer aggressiv och fick spela lite dit jag ville. Vad tycker du annars om ditt spel så här överlag i turneringen i år? Nej, jag tycker jag har spelat bra, jag har servat bra och spelat bra tennis så att jag är fullt nöjd. Du hade ju också starkt publikstöd idag. Vad säger du om dem? Nej, det är helt fantastiskt. De lyfter fram med alla matcher här och det är otroligt kul att få spela inför en sån här publik. Robin Söderlings framfart, vad säger du om hans spelare? Nej, alltså han är otroligt bra tennisspelare och han är absolut värd de här framgångarna. Han jobbar hårt, tränar på hårt och har verkligen gått framåt. Så att, det är otroligt bra för svensk tennis och alla oss andra att ha en sån otroligt bra spelare som har just nu.